En kalkgranskog i Hälsingland igen. Samma granskog där gulnade spindling och älgspindlingen växte. Nu är jag lite högre upp i backen här på en nordsluttning. Och där rinner upp ett litet källdrag. Och nu ska jag försöka vända mig om lite sakta försiktigt här. Så ska ni få se någonting jättefantastiskt. Det är ju en hel del ormbunkar och så vidare först här. Men om jag nu går lite sakta upp emot backen här. Så är det en fingersvamp som växer här. Som är hur stor som helst. Och den här var i mycket bättre skick och klarade färger när jag var här för precis 14 dagar sedan. Men den har klarat sig väldigt, väldigt bra och faktiskt växt och blivit större. Sen satte en liten mindre fruktkropp längre upp där det är lite torrare. Den har mer eller mindre torkat ihop lite grann. Vi kommer till den sen på slutet. Men vi ska gå lite till höger här. Så ska vi se. Det har dykt upp en till. Titta, ser ni? Någon orange som kommer här i backen. En till fingersvamp. Utav de här fantastiska. En alldeles färsk. Ramaria boeri maxima heter den. Och nu kan man väl säga att den där första var väldigt maximum. Ramaria boeri maxima. Eller maximum. Ja, vi ska gå upp och se om jag kan få med den där torra lilla rackan som växer alldeles bakom samma gran som den är stora, gigantiska. Ramaria giganticum kanske man skulle kunna kalla dem. Ja, den är så imponerande. Nu trasslar jag mig runt här och kommer upp bakom en lite skugga. Så här ser ni den då som... Den här var faktiskt väldigt fin för 14 dagar sedan. Men den har ju växt väldigt, väldigt torrt här uppe. Så ni ser att den har liksom torkat ihop lite grann på topparna och så här. Ja, men vad glad jag blev. Tre stora fina fruktkroppar här nu. Ja, jag tackar väl den här skogsbacken för vad den har att bjuda på.